Hej, heter Roger. Jag jobbar på daglig verksamhet 22an. Jag heter Inger. Jag jobbar också på daglig verksamhet 22an. Hej, Roger och Inger. Hur kom det sig att ni började arbeta inom daglig verksamhet? Jo, men det blev en tjänst ledig och jag ville prova på något nytt. För jag hade varit länge inom funktionsområdet. Så då kände jag att nej, men nu är det dags. Liksom. Jag började som vikarie och stortrivdes. Och här är jag kvar. Tycker det går jättebra. Vad skulle ni säga är det tuffaste med ert jobb? Alltså jag skulle inte vilja säga att det är tufft eller svårt, men att det ibland kan vara utmanande. Arbetet är så pass tillrättalagt och anpassat så att man hamnar sällan i en sån situation. Det finns ju olika saker i arbetet som gör att man, beroende på vad man har för en dag själv, så är det mer utmanande vissa dagar. Men generellt sett så löper det på bra. Här har vi lite hjärtat i vår verksamhet. Kenneth jobbar väldigt mycket här inne. Här är ju kommunens egentligen inventarier som inte används för tillfället. Vi hämtar och tar kort och kör ut. Och så lägger vi in i tröjesidan och så från återbruket på nytt. Ja, och det kan vara allt ifrån datadelar, det är till möbler, till ja, egentligen vad som helst. Vår idé bygger ju på att vi återbrukar trämaterial. Ja, och även annat, så att vi helst inte ska köpa så mycket saker när vi gör någonting, utan att vi tar saker som inte används längre och gör något nytt av det. Trots utmaningarna, vad är det som får er att gå till jobbet varje dag? Jag skulle väl säga liksom att det är varierande. Man kan lägga upp det till viss del själv, hur arbetsdagen ska se ut. Att det är ändå så pass kontinuitet i hur det är uppstyrt, att man är liksom så trygg i det. Så att det gör att man känner arbetslust och glädje. Och att man ser att deltagarna trivs. De vill gå till jobbet. Vi har det bra här. Alla trivs. Det är ju beviset på att vi gör någonting, eller att vi har skapat någonting som fungerar. Mer bevis behöver man ju inte ha. Det här är ju en frivillig insats de har. Så kommer de så tycker de att det är bra. Då så, Kenneth. Vad ska vi hitta på nu? Vi ska börja med lite vedklyvning. Och så vi ska packa ved. Då ska vi börja då. De ska packas i säckar. Och så ut på en vagn och sen lastbilsläpp där vi förvarar dem. Det är styrketräning detta. Ja, mycket bra styrketräning. Roligt att röra på sig också. Fysiskt arbete är bra. När vi har gjort det så gör vi omgångar till 500 säker ved ungefär. Och vi säljer veden ute vid vägen på vintern. Man betalar via Swish. Vill ni berätta om hur deltagarnas dagliga rutin ser ut? Ja, alltså alla har ju sin dag uppstyrd efter ett schema, ett individuellt dagsschema. Och det gör ju att man liksom, jag skulle inte vilja använda ordet, styr in dem på rätt väg. Men den är ju så tydlig för dem i och med att det går på tid och det är, ja, varje bild talar ju om vad jag ska göra nu. Så behöver vi ju liksom inte vara i och peta i hur dagen ser ut så mycket. Det är individanpassat. Ja. Det ger ju en trygghet för deltagarna. De vet vad de ska göra. Som nyanställd så kan det ju vara rätt nervöst. Vad skulle ni vilja förmedla till nya kollegor som kommer till 22an för första gången? Jag skulle vilja säga att vi har en väldigt noggrann introduktion och du slängs ju aldrig in i arbetet utan vara väl förberedd. Och bara det här liksom att det är så tillrättalagt för den som kommer hit och jobbar hos oss, alltså det vill säga deltagaren, gör ju att den personen som kommer hit och jobbar som personal har ju samma förutsättningar, för det finns en perm som visar precis hur deltagaren ska ha sin dag. Så man kan alltid landa tillbaka i den och få information, och man jobbar inte själv när man är ny. Hej Anton, var är vi nu? Vi är i tvättsugan då. Vi tvättar åt två ställen som masserar folk med handdukar tvättar vi. Vilka arbetskläder tvättar vi åt då? Ja just det, sen är det ju trädgårdstjänst som är bredvid arbetskläder, sen golvmoppar och sädtrasor. Vi hämtar ju in all tvätt som kommer utifrån.
Så det är ju inhämtning och utleverering när det är klart då. Du har sletit några skor på att gå fram och tillbaka med tvätten. Nej, men... Ja. Allting är ju markerat för att vi ska hålla rent tvätt där det är rent och smutsigt där det är smutsigt. Och sen finns det uppmärkt i skåpen också med alla med storlekar så det hamnar på rätt. Är det ett tungt jobb? Nej, det är lagom. Det är bra för motion och styrketräning. Och så tycker du om att det är varmt och gött här inne, va? Jajamän, Medelhavet. Var finner ni den största glädjen i arbetsdagen? Ja, alltså det är ju många sätt som man får det. Man får ju det både av sina kollegor, men jag skulle vilja mest säga att jag får det utav deltagarna. När man når fram, man utvecklar, man lyckas med någonting, en person får med sig någonting som man kan ha nytta av i framtiden, då tycker jag att det är den största cred jag kan få i mitt arbete. Det är det viktigaste liksom. Ja, men jag håller med Roger givetvis. Det är ju absolut när man når fram att man känner att man får ett gott resultat på det man har jobbat på. Ni har startat en grupp som heter DB Media. Berätta mer. Det är en del av en verksamhet som vi har som vi gör en tidning i. Vi kände att vi behövde starta en ny grupp och locka flera deltagare med. Och då kom idén upp om att starta en tidning. Så det här är vår andra utgåva. Vi startade i augusti och vi har 4 deltagare med oss. Och tidningen handlar om olika intressen deltagarna har. Den finns på vår dagliga verksamhet Café Helena att köpa. Och den finns på Medborgarkontoret i Centrumhuset. Och alla gruppbostäder får varsin och andra kommunala verksamheter. Det är roligt. Jag gillar att vara med och skriva på DB Media. Vad skulle ni vilja säga till dem som funderar på att söka jobb inom funktionsområdet? Och jag skulle vilja säga det att det är ett varierande arbete. Och vi har stor variation på vår arbetsdag. Vi jobbar både inomhus och vi jobbar utomhus. Man får ju dela någons vardag fast man jobbar. Och det är ju lite annorlunda jobb, men jag har alltid sett det som väldigt tillfredsställande och givande. Vi har fått vara med och skapa den här arbetsplatsen och arbetsgivaren har varit väldigt generös i att vi har fått vara med och utforma den. Det blir lite grann sin eget skötebarn också och då tycker man ju att det är kul, helt klart. Det är ett bra jobb, det är bara att söka. Skulle du vilja bli kollega med Roger, Inger eller med någon av våra andra fantastiska kollegor inom funktionsområdet? Kika in våra tjänster på Götene kommuns hemsida på www.gotene.se/jobb.